på er! Här är Annika i en by på landet. Och jag har klätt på mig ordentligt, för nu sitter jag här ute i entrén i glasverandan igen och det är 13 grader. Jag har höjt golvvärmen lite grann, men inte så mycket så att det ger riktigt utslag. Men jag har klätt på mig ordentligt. Jag har tagit på mig min riddari, som då är stickad i Letlopi, och den här har några år på nacken nu. Men den är skön, den har jag haft mycket när jag är ute i trädgården och sådär på våren, vet ni, så när man, och då kan man ha dubbla lager då, för jag har ju stickat den här lite i large, tror jag, att den skulle vara rimlig. Så man kunde ha lager på lager. Och så har jag min, ska vi se, är det Nurmylintu eller vad den heter? Den här sjalen med lite spets. Som också är skönt att ha någonting om halsen. Jag kanske skulle tagit på mig mössa, men jag klarar mig nog ändå. Så att jag är välklädd, så jag fryser inte. Jag känner lite kallare om benen kanske, jag har bara jeans på mig. Nu är jag som sagt här då med ett nytt avsnitt igen, och jag fortsätter med mina sockstickningar här faktiskt. Det är ju lite smidigt att ha en sockstickning på gång, tycker jag. För att det är smidigt att ha med sig i handväskan när man är på jobbet. Och så man kan bara sticka lite grann. Man behöver inte ha såna enorma mängder med nystan med sig. Och om det inte är allt för avancerat mönster, så kan man ju sticka en hel del utan till. Eller bara kolla då och då om det är något som man undrar var man är någonstans. Så att nu stickar jag faktiskt en som jag har stickat förut också, men inte den jag stickar nu senast. Den här heter Togetherness. Och jag har gjort en strumpa färdig. Den påminner lite grann om den här Pinktober som ni fick länk till. Det är alltså en lyftmask, alltså man drar över så. Så den är väldigt lik, men ändå inte exakt. Och den här stickar jag nu i Arvetta Classic. Det är garn ifrån Filcolana. Och jag gjorde faktiskt också, det brukar jag inte alltid göra, men jag gjorde maskstygn av maskning. Ni ser att den är rak där då, va? Tån istället för det här spetsiga. Så gjorde jag den här. Jag skulle öva lite mer på det, tänkte jag. Och det kanske jag ska visa er någon gång, men jag ska bli lite bättre på det själv först. Så hade jag tänkt så, och ett tag funderade jag på om jag skulle ha visat er en annan häl idag. För det finns ju en som, ja, häl med förkortade varv brukar den ofta kallas. Och jag har gjort den några gånger, men jag är inte förtjust i den. Så därför så hoppar jag över det, och istället så lägger jag en länk här nere från Tant Ultus, som har en väldigt bra liten video då när hon visar hur man gör den. Om ni tycker det är roligt, för det, en del designers, de använder sig mycket av den, speciellt den där flerfärgstickning. Så är det många som kör med den hela tiden, och då kan det vara svårt kanske till det att ta en annan häl ibland när, ja, det ska ju stämma med mönstret och det totala liksom. Så är det något sådär, så kan man ju vara bra och ha kollat på den och testat och sådär i alla fall. Men som Tant Ultus säger, så blir det gärna ett litet hål, man säger, här i det här lilla hörnet då. på bägge sidor. Och det är det jag har tyckt när jag har gjort den, att man måste dra åt väldigt hårt, och ändå så blir det lite hål, så att man får liksom stoppa fästar där efteråt. Nej, jag var inte glad i den. Men som sagt, vill ni prova den, så finns det en väldigt bra då demonstrationsvideo här nere. Det står väl att det är Tant Ultus. Jag skriver det så att ni förstår vad det handlar om. En häl med förkortade varv. Så att det blir det inte. Vill inte göra den. Om jag inte måste.
Och det här togetherness, som sagt, det är ett gratismönster också på Ravelry, som jag också har länk här nere till då. Och jag ska väl säga det också, att förra gången så var det någon av er som uppmärksammade mig på att den länk jag hade gjort på den sockan, själva mönsterstickningen, alltså den som heter Pinktober, var det väl? Jag rör ihop. Men i alla fall så var det fel länk. Jag hade blandat ihop mönster. Så att, men sen det har jag ändrat, så att nu är det rätt länkar som ligger där. Så, det är bra när ni uppmärksammar mig på när jag gör fel, för det är så lätt hänt att det blir så. Men ni får, det här är alltså då ett gratis mönster också på Ravelry, som ni då får en länk till där man kan gå in och köpa. Eller hämta, bara ladda ner alltså när det är gratis mönster. Det finns ju väldigt mycket gratis mönster faktiskt, även på Ravelry. Och så har vi, jag har ju tipsat om Järb och sådär tidigare, men Ravelry, det finns det ju hur mycket som helst. Och inte bara till sockar utan till annat också. Då är det ju ofta lite enklare mönster, det är ju inte så avancerade saker som då designern har lagt ner massor med arbete på. Det, och själva beskrivningen kan vara också lite enklare skrivning, det kanske bara är en storlek till exempel. Eller det är kanske bara själva mönsterstickningen, strukturstickningen som det finns beskrivning på. Och man får välja vilken häl man ska göra själv och sådär. Så att lite enklare kanske det, men inte alltid. En del är ju väldigt utförliga och bra, så att det är bara ren generositet att den är gratis. Och när man då söker på Ravelry, då finns det ju en sökfunktion där man kan skriva sockor, racksockor, eller man kan skriva på engelska socks. Och så får man mängder med förslag. Och sen i vänsterkanten så kan man välja filter. Och då finns det ett filter som det står free, och då är det gratis. Alltså, så att då bockar man för den, och då får man bara gratismönstren som kommer upp. Om man då vill ha något som inte kostar så mycket eller ingenting. Så det är lite tips. Jag håller på med en socka till. Som jag tänkte jag skulle göra två olika. Och jag, för där också vill jag testa på ett annat mönster. För det är ju, som jag sa, sockor är ju inte så stort. Det är lätt att ta med sig. Det blir snabbare färdigt än en stor tröja kanske. Om man håller på. Och det kan vara bra på jobbet. Om man bara stickar lite på lunchen eller någonting sånt där, va. Och ändå så kan man få lite variation genom att välja olika mönster. Inte bara välja olika färger och så. Utan att få lite nya strukturmönster eller flerfärgstickning om man vill ha det. Och då blir det variation liksom. Och sockor behöver man ju alltid. Ja. Jag har alltid såna här tunna stickade sockor på mig, utom när det är som allra varmast på sommaren. Så att då har jag inte några sådana vanliga köpesockar, utan då har jag bara det här på mig. Och det går till och med att ta dubbla om man fryser väldigt. Så att det här är en annan slags. Det är inga flätor eller så. Utan det är aviga och räta. Minskningar och ökningar. Och sen det här, ni ser, det blir som ett zigzag. Det är lyfta maskor som gör att det blir lite zigzagmönster. Och det är ett diagram till det här. Så att jag behövde ha diagrammet framme hela tiden. Så då kunde jag titta på någonting annat på datorn. För jag tittar ju på tv och på YouTube på datorn. Och så kunde jag ha en extra fönster då med själva mönster. Diagrammet uppe i hörnet där. Så kunde jag titta på bägge delarna samtidigt. Så det, jag behövde följa det. Men det var enkelt. Det var bara liksom kasta ett öga på det där diagrammet. Jaha, nu är det här nytt varv. Då är det sådär, ja, just det. Så att om man vill testa något annat så... Det här var då
Socktober 2021, tror jag att det var rätt. Och det var också gratis då på Ravelry. Så att nu har jag, det var 18 varv då det här diagrammet, och nu har jag gjort det 3 gånger. För jag ville ha liksom jämna omgångar, så ska jag börja med hälen här sen. Så det var lite annan variation. Och det är ju då på engelska också, tyska med, tror jag. Så att jag tänkte här nu att jag ska uppmuntra er lite igen att sticka på engelska. Jag har gjort det tidigare. Jag såg att det var avsnitt nummer 6, 2022. Alltså för 2,5 år sedan ungefär. Och den länkar jag till också här, för då var det inte sockor jag stickade, utan det var ett par andra grejer. Och då gick jag igenom väldigt mycket och visade. Så det var, jag tittade igenom det där igen nu. Och det var faktiskt riktigt bra. Tydligt och syntes bra och sådär. Men jag tänkte jag kan ju gå igenom lite andra engelska ord och så här som gäller just sockar. Och jag skulle vilja påstå att ni allihopa kan sticka efter engelska mönster. Om du har en liten skolengelska. Och även om du inte läser engelska nu för tiden och inte vill prata heller, så är det ju så här att stickbeskrivningar, det är ju ändå ett ganska begränsat vokabulär. Mycket förkortningar, så där behöver man nu liksom komma på då. Men annars så är det ju ändå ganska begränsat antal ord och som man behöver lära sig, som man inte kanske träffar på annars i vanlig, om man bara pratar engelska eller bara läser några enklare texter. Så att jag bara ska gå igenom några saker. Först i en stickbeskrivning brukar det ju alltid finnas lite information. Och det kan stå i lite olika ordning, det där. Det brukar finnas förslag på garn som man kan använda. Och då heter ju på engelska yarn, alltså ett y istället för ett g i början där. Och på det här togetherness-beskrivningen, då står det ju att de föreslår regia, en fyrtrådig, eller ja, fade, four fading, och vilken färg och sådär. Och så ska man då, om man inte har det garnet och inte vet vad man ska få tag i det, så kan man ju ta ett likvärdigt. Och då tittar man på, för då ska det stå här på förslaget på garnet, vad det är för grovlek. Och då tittar man på hur många gram, hur mycket det väger och hur långt det är. Och här står det att det är 100 gram och 420 meter. Och det är vanligt för de här sockgarnerna. Det är så med det här droppsfabel som vi har där. Det är lika så med Arvetta Classic. Det är samma grovlek. Ofta är det 50 grams nystan. Så då står det ju att det är 50 gram och 210 meter då istället. Och det brukar vara det tunnaste. Man vill ha såna här tunna sockar som jag oftast stickar då. Sen finns det ju grövre också. Men då är det ju bra att jämföra på stickbeskrivningen och för att man ska veta ungefär vilket garn man ska ha. Och även juniorragg ifrån Järbo är ju den här groleken jag har samma. Sen står det också förslag på vilka stickor man ska använda, och på engelska heter det där needles, alltså nålar säger de då, fast det säger stickor, needles. Och här föreslår de 2,25 mm. Jag använder faktiskt 2,5 och 2,50 då. Men det där är ju också lite vilken, om man stickar löst eller hårt. Men det är ju liksom ett förslag här i alla fall. Och så har de notions, står det här också. Det är ju lite tillägg vad man behöver mer än tapestry needle. Och det är ju en stoppnål. En sån grövre nål. Tapestry needle. Sen står det gauge. Och det är då masktätheten. Och här står det då 9
9 stitches and 13 rows är lika med 2,5 cm. Oftast så brukar det ju stå per 10 cm vad det är för masktäthet. Så det här var lite ovanligare faktiskt. Men det kan ju vara så när det är så här korta varv, va? Om man ska liksom räkna här då, så är det lättare med lite kortare att bara räkna 2,5 cm. Än att kanske inte, det blir inte 10 cm så när man håller den så va? Så det är kanske därför som de har gjort så. Men då får man ju omvandla det där. Så stitches, det är ju då maskor. Och rows, det är ju då varv. Och ibland står det rounds också. Men här står det rows. I stockinett stitch. Alltså det är slätstickning. Stockinett stitch. För det kan ju bli annat när man gör ett struktur, gör flätor och så kan det dra ihop sig lite mer. Och då kan man inte mäta på samma sätt. Så att ska man göra en provlapp så ska man göra slätstickning då. Sen K. Står det här, då är det förkortningar. Abbreviations. Jag tänkte säga det här med gauge också. Det är lite roligt. Alltså, man kan ju köra Google Translate på väldigt mycket när man inte förstår orden och så. Det gör jag. Och nu gjorde jag det här för skojs skull. För man kan också trycka på en högtalare där så hör man hur det uttalas. Så att jag inte säger gauge här när det ska vara gauge. Men Google Translate är ju inte så där inställt på stickbeskrivningar ska jag säga. Så den föreslog att det betyder spårvidd, alltså på räls på järnvägen. Så att det kan ju betyda olika saker, men i det här sammanhanget så betyder det då masktäthet. Ja, förkortningarna K, knit stitch, alltså rät maska. P, purl stitch, en avigmaska. Sen står det C3R, cable 3 stitches right. Och det har med den där flätan att göra. Även fast det inte är en riktig fläta så kallar de det cable. Ja. Och så står det K2 tog. Det är knit 2 stitches together, sticka ihop 2 maskor. Och så SSK, det är ju där, det visar jag tydligare i den här andra filmen som jag länkar till, min film. Det är slip knit brukar man säga då. Och det är att man lyfter 2 maskor rätt, som om man skulle sticka dem rätt. Och sen så stickar man ihop dem i bakre maskbågen, men det ser ni bättre än andra. YO, yarn over, det är att man gör ett omslag. N1 och N2 har de här needle one och needle two, det är stickorna. De har kör med magic loop här i mönstret då. Så sticka 1 och sticka 2. RS, right side, och WS, wrong side. Och det har ingenting med rätt och fel att göra, utan det är rätsidan och avviksidan som det handlar om. Sen om man tittar mer så the calf har de en mellanrubrik här då, och det är ju skaftet. Eller vad vi kallar det, och här så är det ribben de menar då. Bara det här, jag har ju en rät och en avig i början där. Så det är the calf. Och så står det the leg, resten då. Och det är ju resten av benet då. Där är mönsterstickningen. Och sen är det the heel, är ju hälen. Och heel flap, det är ju då när man stickar fram och tillbaka hällappen. Och heel turn, då är det när man gör de här minskningarna efter att ha stickat fram och tillbaka. Och så står det gasset, och det är kil, hälkilen. Och så står det the foot och the toe, det förstår man ju. Så att
Det är inte så komplicerat när man har lärt sig där. Och som sagt, titta i den andra filmen så får ni veta lite mera. Sen är det ju, brukar jag ju också göra så att när det är något som jag inte riktigt förstår hur de menar, eller att det är någon ny teknik för mig, hur ska man göra det här? Som till exempel här nu då med den här hälen med förkortade varv. Ni är ju vana med YouTube eftersom ni tittar här. Och då skriver man ju bara här uppe då i sökrutan då. Skriver in det där kanske på engelska som man inte förstår. Och så nästan alltid så kommer det ju upp en liten instruktionsvideo om detta. Och då ser man ju hur man gör och så. Så att det finns ju, det är ju, nu ska jag ta upp mikrofonen där. Det finns ju väldigt mycket alltså nu för tiden. Det är så enkelt att man kan få en video om allting i princip. En del bygger ju hus med hjälp av YouTube. Så att det finns alla möjligheter. Så att som sagt, jag vill gärna uppmuntra er till att våga er på sticka på engelska. Och då kan ju en socka vara en bra början. Eftersom det inte är så många olika moment på den. Och så är det ju då ofta diagram, och det är ju bara att man lär sig vad som symbolerna i diagrammet betyder. Så har man ju bara följa diagrammet sen. Och jag har tänkt att egentligen borde jag kunna sticka en socka på finska också. Även fast jag inte kan ett ord finska. För att när man vet lite hur det är uppbyggt, för siffrorna är ju de samma. Och då vet jag ju att i början så står det hur många maskor man ska lägga upp. Ja, då kan jag se den siffran där då. Och sen står det förmodligen någonting om räta och aviga då i en mudd. Och så kanske det är något mönster med diagram och så. Och så kan man ju titta på bilden och se vilken häl har de gjort där. Ja, det är den där. Ja. Och då vet jag hur jag gör den. Så har man lite erfarenhet av sockstickning så borde man kunna sticka på finska också. Om det är något snyggt mönster som man tycker att det där skulle jag vilja testa på. Men det är ju inte allt som finns på svenska då. Så att prova gärna på detta med att sticka på engelska. Det, om ni hör att det susar lite så är det min luft, min varmvattenberedare, den nya jag satt in i år, som susar, för den hämtar ju luften utifrån, precis som luftvärmepumpen gör. Så är det även varmvattenberedaren hämtar värmen ifrån uteluften. Och då så susar den ibland då, när den håller på och värmer upp. Jag duschade förut, så nu håller den på och fyller på och värmer upp vatten igen. Så det susar lite grann, för då går det, är det ett utblås, in och utblås här, precis ovanför fönstret här. Och så har det börjat att regna lite. Vi har ju haft minusgrader i några dagar. Och ganska många grader kallt ett tag. Men nu så ska det vara milt några dagar igen. Så då försvinner den här snön. Och det regnar som sagt idag nu. Så nu försvinner det. Så får vi se hur det blir till första advent. Om vi får något nytt vitt då. Eller om det blir mörkt och grått. Så får vi pynta lite in istället. Jag är ledig nu i veckan som kommer. Och då ska jag ägna mig åt städa, hoppas jag. Och så ska jag sy en hel del också. För att jag måste sy upp ett lager. Jag har gjort lite grann, men nu måste jag sätta fart så att jag har till de två julmarknaderna jag ska på sen. Det är ju nästa lördag, 30 november. Så är det ju i, här i Kaxholmen då, i museet, så har Hembygdsföreningen sin julmarknad med olika utställare som säljer saker. Så då ska jag vara där med mina stickade väskor och projektpåsar och sånt. Så då är ni välkomna. Jag tror att det börjar klockan 14. 14 till 17 brukar det vara. Och så finns det mycket annat där, och man kan fika och sådär. Så att vill ni köpa någonting och inte vill spara in på portot, och ni vill spara in på portot, så kan ni komma en sväng till Kaxholmen då på lördag den 30 november.
Sedan då helgen därpå, andra advent, så är jag i Rimforsa. Och då tror jag det är den 8 december. Och då likaså är det på eftermiddagen där som det är en julmarknad i Brokyrkan. Åker man väg 34 från Linköping eller från Kisahållet så svänger man av in mot Rimforsa och då ser man Brokyrkan ganska snabbt där. Så att där finns jag då också om någon vill träffa mig och handla lite av mig. Så som sagt, det blir en hel del sömna då under veckan, men jag ska väl sticka lite också. Jag hade ju tänkt att jag skulle börja på en ny kofta och jag hade trott att jag skulle hinna och göra det den här veckan. Och jag skulle ju köpa till Kid Silk, alltså Silk Mohair till den. Jag visar garn, det andra garnet förra veckan. Men den butiken här, så den lokala garnbutiken som jag trodde hade det, de hade slut på den färgen. Och hade ju beställt nytt, men visste ju inte när det skulle komma, så jag har faktiskt beställt på nätet. Men det har inte kommit än. Det kan ju komma imorgon kanske, eller på tisdag. Så då får jag sätta igång med den också och sticka. Så jag har lite olika saker att göra. Och så ska jag väl då, ja, jag behöver städa liksom rum för rum. Och det blir bättre nu när det blir lite mildare ute. Man ska ta ut mattor och ja, lite sådär. Och så ta fram lite då adventsbelysningar och lägga på några nya dukar och så. Brukar jag byta köksgardinerna och gardinerna i sovrummet. Det är bara de jag brukar byta. Som är lite mera säsongsbetonade. Så att det är det jag behöver ägna mig åt här i veckan. Så det ska bli skönt att vara ledig. Och få sätta igång lite med advents- och julkänslan. Jag har inte riktigt fattat att vi är så långt komna än. Men så är det. Det är bara att acceptera. Jag har ju ganska kallt inne också. Jag har ju brasa på nu i vardagsrummet då. Men jag har ju ett sånt löst elelement i köket. Men det är sån här med bara elslingor i. Så jag skulle behöva köpa mig ett mera oljefyllt. Det drar inte lika mycket ström såna. Så att det har jag tänkt. Det kanske också få ta med en sväng in till stan och köpa det. För att jag ser ju nu på elförbrukningen. Det brukar jag ju kolla. Att jag har ju lägre elförbrukning nu än vad jag hade förra året. Det är ju de här staplarna, vet du, som man kan jämföra. Och då vet jag ju att då blev det ju som kallas där i januari. När jag dessutom, ja, det frös ju vattnet för mig. En, två gånger tror jag. Så jag fick köra med kupévärmare in på rören. Och så hade jag ju även, gick ju diskmaskinen sönder då också. Så att ja, jag var tvungen att ha på kupévärmaren för den skull, för att torka upp och så. Ja, så det var lite styr, men det hoppas att vi slipper. Det är ju musår, sägs det. Och jag har tagit en mus inne. Och vi har väl hört att det är någon mer också. Jag brukar ju inte ha sådär enorma mängder. Men jag träffade en som bor här i närheten. Bor också ett gammalt hus. Och där hade mössen då gnagt sönder på diskmaskinen då, några rör eller någonting. Och det är ju inte roligt. Så att sånt ska man ju vara uppmärksam på. Och man kan ju prata med försäkringsbolaget också när det gäller musbekämpning. Jag har ju vanliga slagfällor som jag sätter ut. Så lägger jag ut den döda musen, så tar skatorna den. Snabbt och lätt. Jag uppskattar dem och får ett litet skråmål där. Ja, det är lite om läget här då just nu. Det är ju söndag då idag. Så jag sätter väl inte igång med någon städning idag eller så, utan det får bli nog lite stickning och sådär resten av dagen skulle jag tro.
Om jag får någon ryck så kanske jag syr någonting eller börjar planera lite. Men jag försöker göra så nu när jag ska göra mera grejer att jag gör en sak och så gör jag flera av det. Så då kan man sy samma söm. Man ska göra en särskild pressarfot till när man syr dragkedjorna. Så då kan man ju göra ordning flera då. Och så syr man samma söm på alla de där. Och så gör man, tar man nästa moment så gör man samma. Så går det lite fortare. Och då kan man ju förbereda med att man börjar med att klippa till då de rätta storlekarna. Och så att jag ska göra mer necessärer också nu har jag tänkt. Jag har ju gjort barnnecessärer tidigare. Några stycken. Och det ska jag fortsätta då med de tygerna som jag har. Och så ska vi se om jag provar på också någon större, mer rymligare för vuxna då. Som har lite mer flaskor och grejer med sig. Och så ska jag nog göra också sådana som är lite avlånga. Som man kan ha stickor i och alla små pryttlar till stickningarna. Eller andra saker. Penskrin kan man ha det till också. Så att jag kommer att göra lite sådana små. Och sen ja, stora väskor och... De stora väskorna kan bara ha som en vanlig väska eller som en stickväska. Det går ju vilket som. Man får ju bredda det här. Man tänker att det inte bara stickare jag vänder mig till. Utan det är olika människor med olika intressen. Och då får man ha lite variation. Och så blir det ju sådana traditionella projektpåsar med. Jag ska försöka göra några med dragsko också. Så det är inte bara dragkedjor. Jag ska försöka att testa och få någon bra modell. Så att man, det är ju där att veta vilka sömmar som är bäst att göra. Vad blir bäst, praktiskt och snyggt och så. Så det blir lite att göra i veckan som kommer då. Så att det var väl det jag tänkte säga idag tror jag. Kolla länkarna här nere. Om du inte ser allt så trycker du på mer. De står där. Och så ser du hela texten då med alla länkar och sånt. Så får du ha det så bra. Och jo, nu höll jag på att glömma det viktigaste. Det var ju tur att jag inte stängde av här nu. Jo, jag blir ju lite mera generös och så till jul. Eller inför julen. Så då brukar jag ju ha lite giveaway. Alltså att jag... lottar ut saker. Så att jag tänkte att någon ska få de här sockarna då. Jag ska hålla på med nummer två. Den här har jag stickat lite längre än till mig själv. Så att det är typ en 38. 39 går nog bra också. För de är ju töjbara så. Så att om någon skulle vilja önska sig de här sockarna. Stickade då i Arvetta som är då... Merino, Superwash Merino garn och förstärkt Menylon. De går alltså att tvätta i maskin. Jag provtvättade nu garnistan som jag hade kvar för att se om de färgade, men det gjorde de faktiskt inte, för jag är alltid lite försiktig när det gäller så här riktigt rött. Men det gjorde de inte, men tvätta inte ihop med vita saker i alla fall. Och jag tvättar ju alltid pulpergram och så. Men det funkar. När det är supervårt så funkar det att ta på 30 eller 40 grader i maskinen. Men inte ihop med ljusa som sagt. Ta med liknande färger som det brukar stå. Så om du skulle vilja söka lyckan och chansen att få de här. Så gör du så att du skriver en kommentar här nere bland kommentarerna. Och då vill jag att du ska vara prenumerant. Många av er är ju det. Men jag tror att också många av er inte är det. Men tittar ändå. Och det är helt tillåtet så. Men för att bli prenumerant så trycker du bara här nere. Det står prenumerera. Eller om du är i Norge så kanske det står abonnera. Och då trycker du på den. Och då får du. Och man kan också trycka på den. Det är en liten som en bjällra eller klocka bredvid. Och där kan man välja. Om man vill ha aviseringar på allt som jag lägger ut. Och vill man ha det. Och då kommer det upp sådant där litet meddelande vet ni.
Då kan man trycka på alla där. Annars så kommer det ju ibland så där. Så att du får gärna prenumerera, för det gör ju också att jag syns mera på YouTube. Det kommer upp, jag kommer upp som förslag för andra. Och ja, då får jag fler tittare. Så att då, om du vill vara med i utlottningen, så tryck på prenumerera och så skriver du en kommentar här nere. Någonting bara att du vill vara med. Att du gärna skulle vilja ha de där sockarna. Så kommer jag göra en dragning nästa gång. Och det blir... om vi säger att ni ska ha skrivit den där kommentaren senast på fredag. Och då måste jag tänka, det blir den 29, va? 29 november 2024. Senast den dagen, så kanske jag, om jag hinner med, så spelar jag in nästa lördag. Den 30 på förmiddagen, det kanske jag hinner där då. Om jag tycker att jag har någonting att prata om. Så att, ja. Som sagt, senast 29 november skriver du en kommentar. Och sen har jag då sån här slumpgenerator som random, som väljer ut någon utav er som har kommenterat. Man får ju kommentera ändå, men då får jag göra så att om du inte har skrivit att du vill vara med i utlottningen, så hoppar jag över den då. Då drar jag en ny. Så. Men ja, fattar ni? Så ska jag försöka då att varje gång ha någonting nytt här nu under december också då. Fram till jul. Någonting nytt att låta ut. Och då kanske det blir lite projektväskor i jultema. För jag får lite sådana tyger. Men nu blir det stickade sockar. Varma och goda och passar perfekt till jul. Med riktigt julröda. Tack för att du tittade. Och så hoppas jag att du ska ha en bra vecka trots regn och sånt. Och en del har ju snöväder där uppe i norr. Jag hörde där Skellefteå-trakten där liksom att man är alldeles insnöad. Men oavsett väder och så får vi ta dagen som den kommer och göra det bästa av det. Och se fram emot advent och julen så småningom. Hej då! Vi ses igen!